Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sport här. Och vi har fått en gäst idag och det är inte vem som helst utan Färjestads general manager Peter Jakobsson. Välkommen Peter. Stort tack, härligt att vara här. Hur ser vardagen ut nu? Ja, hur ser vardagen ut då? Det har väl varit lite omtumlande tid, det ska vi väl erkänna. Och vi har ju inte presterat på den nivån vi hade velat så här långt. Nu hade vi en bra poängutdelning torsdag lördag. Vi var väl inte så hemskt nöjda med insatsen i torsdags mot Linköping eller helst andra perioden. Men kände att vi kom tillbaka bra där nere i Jönköping och gjorde vår bästa match den här säsongen kan jag tycka. Över 60 minuter. Så att omtumlande tid har det varit. Såklart med det som vi har vid sidan om också när det gäller corona som man är så trött på så man vet knappt vad man ska ta vägen. Trött. Ja. Ja, den är jobbig. Den är jobbig. Silly season blir också väldigt speciell för dig som du har varit sportchef några år när det blir något helt annat har det varit. Ja, men så blir det ju och av förklarliga skäl är det ju svårt att göra saker. Nu har vi ett bra lag tycker vi som vi tror på och många andra med oss trodde på. Så att, men vi har förhoppningar om att vi ska vända på den steken. Men som du säger, vi brukar ju förbereda oss inför nästa säsong också och börja titta på spelare och kanske prata med spelare. Vi vet ju inte riktigt vad allting tar vägen så att det är ju lite handbroms i on hold så att det är en svår nöt att knäcka hur vi ska agera där ute på marknaden, absolut. Mm. Vi tittar på när ni väl ska börja gå på is här då kommer ju Virtanen ganska sent och det är ju en oerhört kompetent back och det gör ju att det blir lite annan ordning i hierarkin där på backsidan. Ja men så är det ju och jag har sagt det tidigare att Virtanen hade inte spelat i Färjestad om det inte hade blivit en coronapandemi där ute utan Jesse hade ett förslag från oss tidigare i maj som han inte accepterade som vi var tvungna att dra tillbaka. Sen så fick han ett väldigt mycket coronaanpassat förslag i någonstans juli. Och då hade det blivit lite annat svårare för spelarna att få jobb där ute. Så att Jesse valde att komma tillbaka till Karlstad, vilket vi är jättenöjda och glada med. Så att och han har presterat och levererat och är en av de bästa backarna i SHL. Och då blir det ibland trångt. Men vi valde att ha ett lag som ska spela länge och vara med när det drar ihop sig. Så att vi tyckte att det var helt rätt att plocka in Jesse Virtanen när det fanns möjlighet med, ja, ursäkta, coronarabatt. Mm. Den sista tiden där inför första nedsläpp, om vi säger det, vart ni har fått bytt dagar med träningsmatcher och det ena med det andra här. Hur har ju alla fått gjort det, men hur har det påverkat er? Ja, men det är klart att det har varit rörigt. Det har varit det. Vi tappade någon träningsmatch och i Norge. Många SHL-lag hade redan gjort klart sina scheman. Vi klev in, vi skulle möta Mora. Det har ni sett att plocka på i länge för att få det är viktigt. Ja, absolut. Och vi skulle ju ha spelat CHL också innan serien drog igång. Nu sprack ju det ganska tidigt. Men vi fick inte till några SHL-motstånd. Och det kanske vi fick lida lite av i början. När vi då mötte SHL-lag i serien. Så att det är ju inte optimalt att starta en serie och möta tre allsvenska lag innan i de tre sista matcherna. Så att, men det var rörigt och svårt att få till det när alla lag var upptagna. Så att, speciell tid för allihop och det är inte bara vi, det är fler lag som har haft det så. Mm. Laget här, ni har ju haft en rätt så tuff start här på året. Hur säsongen, vad tänker du? Nej, men det har vi haft. Det är väl inget att hymla om att vi har inte presterat på den nivån vi vill. Och det är ju inte en sak eller en spelare utan det är, powerplay har inte varit där vi vill vara, boxplay absolut inte varit där vi vill vara, vi har släppt in för mycket mål och så vidare och så vidare. Vi har några nyckelpersoner som inte har levererat på den nivån som de är anställda för att göra och som de själv har förväntningar på sig att göra. Så att, det kan jag väl tycka ändå är ett sparkapital. För nämner vi alla de här ingredienserna får vi ordning och kommer upp på varje plan så kommer vi börja ta poäng. Nu var vi bättre i boxplay nere i Jönköping. Vi höll siffrorna nere och släppte inte så mycket mål. Så att då kommer vi också börja ta poäng. Och får vi då igång de här killarna som vi inte riktigt känner är igång nu så
då ska vi vara där på märket någon gång när det drar ihop sig i slutändan. Mm. Det här med försvarsspelet, det har ju jobbat med något år här nu och jag har väl inte riktigt kommit fram där än. Nej, vi ändrade lite inför den här säsongen. Vi tyckte väl att vi släppte in lite mycket mål just i skottsektorn, i den farliga sektorn. Så vi skulle försöka minska det trycket där och då upplever jag det också som vi alla gör, att vi har blivit lite passiva. Så det har vi diskuterat väldigt mycket, så att vi försöker komma ut och vara lite mer aggressiva. Och det tyckte vi var sist mot, vad heter det, HV71. Så där får vi fortsätta ta i såklart. Nu tittar på målvaktssidan, Haukeland, Holm här. Det är två rätt jämna initialt där. Ni känner ju att de vill ha en etta en annan, men hur ser du på målvaktssidan? De har ju fått ett jobbigt tack vare att det har varit ett dåligt försvarsspel. Ja, men såklart. Visst är det så. Så att, nej, men jag tyckte Holm började försäsongen fantastiskt bra. Och sen hade han väl tufft någon match där innan serien skulle dra igång. Men jag är helt övertygad om att vi hittar den målvakten som kommer stoppa de puckarna. Och självklart behövs det ju hjälp av försvaret. Och försvaret är inte bara de två backarna, utan det är ju fem man som försvarar. Det är bara att titta, vi har täckt mycket, mycket mindre skott i år än vad vi gjort förra året. Vi har forward som spelar boxplay som inte har täckt något skott i boxplay. Så att vi behöver upp och täcka mer skott för att undvika att pucken kommer fram. Slå bort returer var mycket, mycket tuffare på den biten. Men kanske täcker skott vill för mycket ibland och då glömmer man bort bak och ryggen kanske. Ja, men kanske att man är lite kallare. Och sen är det klart, när man får en sån här start med de förväntningarna vi har på oss själva och utifrån, så blir det ju lite att man håller lite spändare i klubban. Självklart, så är det ju. Sen vi visste om att det skulle bli en lite annorlunda bedömning på de här små slashingarna, och det har vi tagit ett par fruktansvärt onödiga. Oskarshamn borta till exempel, så startar vi matchen med en slashing efter 90 sekunder i anfallszon, 60 meter från vårt eget mål. Då är Oskarshamn det bästa laget i powerplay, 47%. Du får inte ta en sån utvisning om man ska vinna en bortamatch. Då hamnar man i underläge, så att det måste vi jobba bort. Mm. Backsidan där satt ju med lite överskott där då, så att i och med det då, så åkte ju till exempel Blam ner ett hack, och Mossik lyckas ju inte heller förra säsongen. Det är ju etablerade spelare det här och ska vara etablerade, och sen så har ni har gått av det. Albert, han går ju framåt hela tiden, och det, Virtanen är ju bra spelare, men där har ni också fått kämpa en hel del med backsidan. Ja, men absolut. Och det är ju ihop med målvaktssidan och allt. Ja, och sen visste vi väl att det kommer ju tider. Albert vet vi att han kommer vara borta och spela JVM, för att han är en fantastiskt duktig back. Det är härligt att se han där ute. Och det kommer sjukdomar och skador på andra sidor också. Så att vi tyckte att det var viktigt att ha en bred trupp. Vi hade ju förhoppningar om att spela CHL också. Nu har det inte blivit så än så länge. Men Mosik var sjuk och missade två matcher på grund av det. Kom tillbaka och varit väldigt bra nu i två matcher, tycker jag. Han åkte upp på över 20-21 minuter. Absolut, gjort ett jättejobb tycker jag i boxplay och spel. Och då Blum ner istället. Det är ju lite svårt när jag ska hålla på och vri folk upp och ner i det här. Det är sånt man inte vill göra. Nej, men såklart. Men samtidigt är det, vi tränarna spelar det laget som ska ta poäng. Och ibland är det en 19-åring som inte får vara med, och ibland kanske en 25-åring eller en 32-åring. Det handlar om här och nu. Och Penneborn och gänget tar ju alltid ut ett lag som har bäst möjlighet att vinna. Och det är samma på torsdag, vare sig 19-åringen är på läktaren eller 32-åringen. Så att det gäller att vara där varje dag, och det är en färskvara, den där formen. Det går ju inte vad man kanske har presterat tidigare. Så att det är bara upp på hästen och inte tycka synd om sig själv om man hamnar utanför, utan det är bara att knyta näven och kriga på. Mm. Och det går ju inte att göra något byte man har eller någonting nu. Där har ju du en totalt annan situation än, det ringer inte så ofta och frågar som spelare, och ja, det är klart att kan väl göra när det är sådana som sitter länge nu då, men... Nej, men det är en annorlunda situation, så är det ju alltid. En del ligor har ju inte ens dratt igång, och någon liga har väl till och med stängt ner hela säsongen, så att är man hockeyspelare och har ett jobb idag, så ska man nog vara lycklig och knyta näven och bita ihop, för att det sitter ganska många där ute, och vi vet ju inte riktigt vad det tar vägen med AHL och så vidare. Vi vet ju inte när NHL börjar, så att det är många som kommer söka sig till de ligorna som där det spelas.
Och vi får vara tacksamma att vi fortfarande får slippa jobba hemifrån, för det är svårt att jobba hemifrån när man spelar hockey, men det är många i samhället som gör det. Så att vi är ju tacksamma att vi får fortsätta gå till våra jobb, även om det är en kuslig känsla ibland när vi kliver in i våra arenor. Så att man skulle vilja se någon form av ändring, tycker vi. Mm. Lindqvist, Viksten. Lindqvist gör sina poäng. Viksten, han tar ju steg för steg. Jag vet inte om det är med att pallen har kommit till Karlstad här. Att han är förra året och spelade en checking line. Sen går han upp och spelar en producerande line. Högerskytt är ju perfekt. Ja, men det är jättebra. Och det är klart att Daniel Viksten kanske har förlängt sin karriär med x antal år med det jobbet han gjorde fram till jul förra året med två juniorer i en fjärde kedja. Och sen får chansen när Linkan går sönder. Men det är ett tecken på att det är en fantastisk lagspelare, en fantastisk person. Så det är klart att Daniel Viksten ser man ju många utav. Så är det. Och han är väl värd att få banka in ett par puckar där förra säsongen i ett powerplay. Och det var ju samma med Lillis när det kom till padden. De spelade ju ganska mycket där. Så det var ju rätt bra fötter på killarna. Så det är bra om de fortsätter med det. Mm. Forwardsidan lite längre ner där då. Back Widerström, Jakobsson där. De spelar ju som ni vill att de ska göra. De spelar 0-0 och kanske något bättre ibland. Då, men det är ju inte där det sätter problemet nu. Nej, men så är det. Nu tycker jag torsdag och lördag så har ju de verkligen visat vägen med mål där häromkvällen i torsdags och ett jättebra arbete i lördags. Och, ni vet vad ni får där. Ja, men det, de spelade ihop förra året också, gjorde de då. Och det är väl bra när vi kan ha sådana människor som driver också, och det har vi sagt tidigare, vi måste ha alla, så är det bara. Men det är kanske det är viktigt att ha dem med på tåget, men det är klart att vi behöver lite poäng från Viktor Ritzell, vi behöver någon pinne från Per Åslund, vi behöver något mål från Gustav Rydahl, absolut, det är ingen hemlighet, för att det är killar högre upp i hierarkin som ska igång och kommer komma igång, det är jag helt övertygad om. Mm, det var det jag ville komma till, ja. Där att de här spelarna som du pratar om här, det är vi hade ju förra året, så hade det ju Marcus Nilsson här då, som han blir också bättre och bättre på att bära pucken och tog in den i anfallszon, och han blir komplettare efterhand, och Jakob Nilsson är väl den som egentligen ska kanske ta över den rollen, och han är inte riktigt där än, och men och de andra killarna som är där uppe, de måste ju dra detta hårdare. Ja, men absolut. Och Ejsell och de som har här ett tag, Åslund och Rydahl. Och det vet de om. De för annars, för Petersson och Lycksell, där syns ju att det finns mycket hockey idag. Men det här måste börja för att de ska kunna få det enklare och växa in i det här. Absolut, visst är det så. Det vet de om också själva. De har ju höga förväntningar på sig själva. Men ibland kanske man, vad ska vi säga, när man har så mycket förväntningar kanske man börjar i fel ände, så att vi försöker väl jobba med killarna att man går tillbaka ett steg och jobbar hårt och börjar i rätt ände, se till att få pucken djupt, få pucken på mål, få ut pucken ur zon, så att man börjar känna sig delaktig på det sättet och göra rätt beslut där ute. Men jag är helt övertygad om att vi har lite sparkapital där i de killarna, och de jobbar hårt för att ändra på det. Såklart, det gör de ju. Så att jag tycker att det är ändå bra när vi kan ta poäng och visa en bredd i laget. Nu var ju Martin och Albin och Lycksell framgångsrika sist, och Albin kom in på ett jättehäftigt sätt. Och Martin fick peta dit några poäng också. Så att det tyder ju på styrka när vi kan vinna en jämn match mot HV borta och kanske inte ha topp på alla linor, utan vi har lite sparkapital. Så tänk när vi kan få igång hela gänget, då jäklar skulle bli åka av. Mm. Men ni saknar den där riktiga ledaren, tycker jag. Så där. För jag tänker på Linus Johansson när han spelade. Det spelar ingen roll vilken kväll det var eller någonting. Han gick och gick och gick och gick. Och det är där ni måste kanske hitta på. Rydahl har ju tagit den rollen här. Men det händer lite för mycket runt Rydahl. Och på smällar här och där. Och, ja, han sänkt sig till att kommentera Vikegård till och med. Va? Ja, men det är klart att det är en... Det ska vara mer... Det kanske är bättre som ytterforward, så tippar han att tänka på defensiv ansvar eller kanske inte kapten. Jag vet inte. Vi får väl säga lite grann där. Jag tänker nu hade han lite oflyt och fick en knäskada där som ändå man fick ordning på ganska hyfsat snabbt då, med lite specialskydd och så. Men det är ju ingenting att sticka under stolen, men det är tufft att vara kapten. Han åker på mycket smällar, gör han. Absolut, och det är tufft att vara kapten i Färjestad. Jag pratade jättemycket med Linus förra året. Hans känsla efter 4, 5, 6 matcher när vi
kanske började sisådär förra året också. Det blir lite speciellt för att det blir mycket frågor till en kapten. Så är det, va. Och är man då kanske från Karlstad också och vill bära hela föreningen, så då blir det lite extra. Vilsra verker kanske. Vilsra verker, och det är därför han är våran kapten Gustav Rydahl, för att det är den karaktären. Så att, men vi hjälper han, och vi kommer hitta tillbaka till den Gustav Rydahl som vi såg förra året. Det är helt övertygad om. Så att få bara ordning på knät och lite andra saker, så ska det bli riktigt, riktigt bra. För sen har det ju gått lite upp och ner under den här torsdagsmatchen här mot Linköping. Den gjorde ont i magen som Färjestad-supporter. Jag vet inte att ni har varit utspelade så mycket på... Jag har svårt att tänka tillbaka på någon gång. Jag tror inte heller jag. Men det var en viktig vinst. Det var en otroligt viktig vinst, och det var en lättnad för oss såklart. Och man satt ju led i andra perioden, det gjorde man. Men dock ändå starkt att kunna vinna den hockeymatchen. Och Haukeland var ju magiskt där i andra perioden. Men det är klart att så går det inte att spela och prestera och vinna matcher. Absolut inte. Utan det behöver ju komma upp avsevärt om vi ska vara med där och slåss där vi vill vara. Och det kravlar oss uppåt i tabellen. Det är det ju. Men nu kommer ni upp ett snabbt här mot HV här. Det är klart det är en jättetuff match efter den Linköping. Det var ju tur att ni vann den, för annars kanske ni har gått in med en ännu jobbigare feeling i Jönköping där. Och så är det. Sen ibland möter man... Vill ju inte spela så viktiga matcher så tidigt. Nej, men alla matcher är ju viktiga såklart. Nu har vi ju en viktig match på torsdag igen och en häftig match hemma på lördag. Så att, det är ju 3 poäng som gäller varje match, och det måste vi förstå. Vare sig det är Oskarshamn hemma eller Linköping borta eller någonting på Hovet. Så att, det är ju 3 poäng, och man kan inte få mer än 3 poäng. Och nu tog vi 5 av 6 poäng den här förra veckan då, vilket vi var tacksamma för, men kanske inte på sättet där på torsdagen, men sättet vi genomförde matchen på lördagen är vi väldigt nöjda med. Så det är väl där vi ska ta vid när vi drar igång och spelar på torsdag igen då. Ja, hur ser du på framtiden här nu? För det är ju rätt många av de här spelarna långt upp som behöver få lite luft under vingarna. Ja, men det jobbas febrilt varje dag. Det är klart att vi kör extra och nöter extra. Vi har Pelle Pressberg som är inne och kör extra med gubbarna. Det är video. Han lär dem göra mål. Ja, precis. Det är video, det är gymmet. Och det är liksom, det görs ett arbete i verkstaden, ja, dygnet runt håller jag på att säga. För att vrida på de här parametrarna så att det lossnar för så många som möjligt. För det är, fler måste vara... Vi måste få ut mer av fler. Så är det bara. Vill man vara ett topplag så behöver vi leverera på en högre nivå. Det är ingenting att hymla om. Nej, men det får ju Färjestad ett tuffare uppgift med tanke på att ni har haft mycket folk på matcherna. Det har ju varit en happening på lördagskvällar och grejer här. Och det är klart, det är en del som har skrivit på och kommit hit och vet hur det är, ska vara här. Och så, självklart. Ja, för ett lag, om man tittar på AIK och Allsvenskan i hockey som knappt har någon publik, och det gör mer. Jag sa det här om kvällen i Simor där, att det är sorgligt. Man blir nedslagen, höll jag på att säga, av känslan att kliva in i en tom arena. Vi var i Jönköping i lördags. Det är folkfest där också. Det är 7000 på läktaren. På lördag möter vi Frölunda hemma. Vi vet att hela stan kokar, för det är en Frölunda hemmamatch. Det börjar röra sig. Ja, du märker på stan. Det är matchtröjor på stan vid lunchtid. Folk träffas och äter en bit mat och dricker en öl. Och så ska det ju vara. Och därför är det så vansinnigt jobbigt att de inte får komma till oss och se hockey. Och sen förstår man allting runt om i samhället. Eller nej, det gör jag ju inte. När vissa saker kan vara öppna som det då är. Och det är inte för att kasta skit på något köpcentra eller några andra saker och ting. Men det är väl klart att man måste tänka om. Vi skjuter ju hela idrotten och kulturen och allting i foten. Och frågan är hur många år det tar innan vi är tillbaka. Så det här, jag håller med Wikegård, jag håller med Bromé som var ute igår. Vi måste få till en förändring. Det håller inte. Svedberg också där, såna bra ni jämför med krogar här. Och det är klart, jag menar... Nej, det är jobbigt. Vi har respekt för vad som pågår. Va? Men alltså, när det gäller det här med att släppa på publik, sporten... Och vi har ju ett protokoll som vi följer runt sporten. Och nu finns det ett publikprotokoll också där vi har räknat ut hur mycket människor vi kan ha i arenan på ett smittsäkert sätt, utan att det ska bli spridning på saker och ting. Och ja, folk får ju lära sig stanna hemma om man har känningar. Så att jag är lite förvånad faktiskt att vi har varit så tysta. Så att jag tyckte Stefan Larsson, vår vd, var ute också och sa lite bra saker. Så att
vi måste upp och vi måste ha folk på våra matcher. Annars dör idrotten. Och det vill vi inte, för det är så otroligt mycket människor som tycker om idrott. Och vi är beroende av att ha dem på läktaren. Vi saknar fansen. Ja, så det gör ont ända in i själen. Du har ju varit här redan 25 år. Någonting som, ja, du var ju spelare, du och Focken hade ju ett gammalt klassiskt backpar där. Och så du vet, det går ju att förmedla ner till spelarna vad det är. För det är ju olika om du spelar i en hockeystad eller inte spelar i en hockeystad. Jag brukar säga ibland till någon att välkommen till hockeyns huvudstad. Liksom, hockeyn är viktig här, så att spelarna när de är ute så att de får den signalen att folk följer det. Va? Självklart, jag menar en premiär mot Brynäs, 8000 på läktaren. Nej, vi hade inte förlorat den matchen när vi får hjälpen av våra fans. Absolut inte, det är jag helt övertygad om. Och det är klart att alla blir lidande på olika sätt, men tack vare våra fans och vår publik de sista åren, ett snitt på 7500. Det är klart att de har hjälpt oss att vinna hockeymatcher. Det är självklart. Så att vi vill ha tillbaka dem så fort det bara går. Men gör ett mål så blir det jättetryckt. Du kan åka ett till med en gång, va? Ja, eller hur? Och du täcker ett skott och publiken blir vild. Eller sätter in en tackling och du får lite skjuts i grejerna. Så att det är klart att det saknar vi. Ja, men då känner ni det direkt. Men ni får komma ihåg att det är en hockeystad så att alla följer det här. Och folk vill ju att Färjestad ska vinna, va? Det är ju så. Absolut. Högt upp i tabellen. Och det känner vi ju också, stödet runt omkring. Både våra partners och fansen. Men vi saknar dem. Det gör vi. Mm. Det är ju en... Du åker ju runt lite grann det här med att byta spelare och allting. Den här truppen, det kommer inte handla så mycket. Nej, det kommer det inte göra, utan vi har fullt förtroende. Vi har fullt förtroende för dem. Nu fick vi in lite bonus med Jocke Nygård, lite otur att han blev skadad direkt. Tråkigt. Men vi får se hur många dagar eller veckor det dröjer innan han är tillbaka. Och sen får man ju se hur länge han kan vara tillgänglig för oss innan NHL då eventuellt drar igång. Men det är en speciell tid, det är det. Så att, nej, det är den här gruppen som ska göra det. Och jag har fullt förtroende för den här gruppen med tanke på att vi har ett gäng som behöver komma upp lite. Och då kommer vi upp på de nivåerna som vi vill vara, då har vi ett riktigt bra hockeylag. Ni sätter dig till nästa break här när det är Kaljala och det här då. Ja. Absolut. Så att, jag tycker ändå att vi är på rätt väg. Det är vi, absolut. Peter Jakobsson, Göran Mänsjö, Färjestad BK. Stort lycka till er. Vi hoppas att man öppnar någon publik i alla fall. Stort tack för att jag fick vara här och det hoppas vi också verkligen. Och till er andra, ni fortsätter väl att titta på Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook och även på vår playkanal glimt.tv. Ge inte upp där ute, det blir bättre. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar.